Okej, hej och välkomna till del 2 för er som tittar på YouTube. Vi spelar Resident Evil 1. Vi har sprungit runt. Och nu ska vi springa runt lite mer. Vi har grymt slut på inventory space. Och behöver mer inventory space. Men vi har hittat en kista som vi kan lägga saker i. Så det är inte helt illa. Det var lite annat förr i tiden ändå. Jag vet inte om någon av er spelar de gamla Tomb Raider. Det var inte ens så här att man kunde göra så här, utan det var liksom... Wooden Mount, yes. Okej, okay. What do I do with wooden mount? Examine. Check. There's nothing unusual. Nej. Det är bra att veta. Det här kommer ju vara något enerverande. Här är också en sån där comfort-grej som kanske hade varit smart. Göra i ett sånt här spel. När man remasterar. Att göra lite bekvämare. För oss som spelar. Men jag tänker på den tiden när det här kom ut så var det väl en memory issue ändå. På något sätt. Det är väl inte riktigt lika nu. Men nu kommer vi i princip behöva springa fram och tillbaka. Och plocka upp saker. Ja, jag kom ut den, men jag kan inte gå in. Varför lämnade jag den? Stängde den för då? Random. Hur kunde jag öppna den från insidan om den inte hade något? Borde inte handtaget sitta löst? Eller kanske inte det? Yay! Dog whistle! No. We leave the dog whistle and we take the lighter. And we examine the lighter. Lighter. Off lighter. Lighter of light. J.Y.K. Hudson since 1989. Don't play with flowers. Love, Jessica. Okej. Så jag antar att vi kommer kunna kombinera de där två. Och sända eld på zombies. Jag hade velat kolla in hundvisslan också. Men det var för någonting. Men det kan jag inte, för att jag har för lite inventory space. Har vi varit här? Här var det herbs. A lit fireplace. Ja, du ser. Ja, det här är löst. Härligt.
Men det här kommer från. Yes. Det vore du. Kan man plocka upp den och kombina den på en gång? Det vore ju supersmart. Nej. Det vore superdumt. Det vore superdumt alltså om man kunde göra sådana grejer, va? Krångla till det, vad fan. Så kan vi inte ha det för mycket funktioner, mycket. Jag vet inte. Där var den där dörren som jag bara kunde gå igenom en gång. Och där var den dörren. Testa väl den här dörren då. Ja, yay, gå igen, tack. Mamma. Kan man inte stampa på honom? Kan vi ändå göra oss av med det skiten? Dispenser Family Emblem. Oj, oj. Gud vad vi kommer ut på olika ställen. Blir attackerad av hundar nu. Ah, då är ni som tittar fel. Hur fan blir man av med skiten då? The Defiler of the Cursed Coffin. Eller gör det? I'm gonna defile some coffins. I'm the coffin defiler. Yes, I am. No shield for coffins, I defile them. What do you like to do in your spare time? Well, I'm an avid coffin defiler. And I've been that since a very young age. I defiled my first coffin at 5 years old. And haven't stopped since. You know? Defiling coffins is part of my identity. It's something I love doing. Inga zombies bakom mig. I alla fall inte nu. My god. Am I gonna break through the floor? Ah! Vilken dörr kommer jag från? De hade väl åtminstone kunnat tagit bort de här dörrlådorna sen. Ja, ah, jag klarar det. Kung, jag valde rätt dörr på första försöket. Inte många som kan det i den här gaming-communityt. Det är nog bara jag. There's the traces of something are burning here. Är det meningen att jag ska tända eld på skiten, eller? Nej. Pictures, bronze, statue, nothing. Ligger det något i soffan, eller är det bara... Ah, shotgun! Halleluja, yes, I will take the shotgun. Oh!
No. But I'm gonna use it anyway. So I'm badass. Kommer dö om inte jag... Jag måste springa tillbaka till det rummet med healings. Whoops! Gå in genom dörren. Oh god, what did I do now? Wesker! Barry! Help! Jill, you in there? Barry? Get me out of here! The door's jammed! Stand back! Grab my hand! Whoops! Klarar oss. Barry. That was a close one. A second late, you would have fit nicely into a sandwich. Really? Thanks. But Barry, didn't you say you were going back to the dining room to find other clues? I'm glad and all, but why are you here? I just had something I wanted to check. Anyway, we should get back to searching for Wesker and Chris. Thanks, Barry. I owe you one. Don't mention it. I owe you one. Youngling. What a great guy. Yeah, he's great. You know, he's one of my favorite persons. He and I have defiled some coffins in our days. Juck. Jag har varit en zombie i badet. Flytta på dig. Kanske, eller? Nej, hon är gravid. Jag älskar fraseringen av det. Will you take the dagger? Inte så här, take the dagger, frågetecken. Will you? Will you take the dagger? Are you the chosen one? Will you or will you not take the dagger? I have no clue. Jag måste ju defila som coffins ju. Om jag ska komma vidare här. Ja, men om vi slutar trycka på den där så har vi en karta faktiskt. Lol. Typewriter item box.
Ja, nu är jag tillbaka här alltså. Fett. Men Nils Östberg. Nähä. Jag tror att vi hittar de där healingarna. Någon som minns. I don't remember anything. Where did I come from? Came from here. I came from here. I'm kind of very disoriented right now. Jag har en svag idé om att man ska sätta den här träplankan på den där grejen. Vi får se om det är en idé. Jag tror att det var här vi kom ifrån, va? Mycket möjligt. Barry. Ah. Jill, got any good news? Barry. And I'm still alive in this madhouse? No. Can't Barry. Can't be safer here either. We'd better secure our escape route first. There's gotta be a back door somewhere. All right then, let's split up again. See you later. Ciao. Barry. Är jag helt ute och cyklar om det var här eller?
Jag kommer hemsöka mig innan jag sover ikväll. Aha. Han såg aning om att vi inte var hitåt. Ah, katt. Jäveln skrämde mig. Hej på det. Ja, korpen. Jag bara som fan att det är korpen. Man blir galen. Los Corpos. Var det här? Snälla säg att det var här. Att jag inte har sprungit förgäves. Var det? Nu ska vi se. Kan man sätta den här träplankan här på? Det är min fråga. Det vore jättekult. Va? Vi på det. Death is everywhere. Sure is. Fan, löser man det här på ett snyggt sätt då, utan att dö? Det var alltså inte en. Intressant. Det var inte så heller. Det är bäst att testa, tänker jag. Man vet. Skynda det. Stampa han i huvudet. Döda. Tack. Hello from the other side. Här har vi ju varit. Vill jag bara påpeka. Kan vi gå in här? Det kunde man. Ja.
Vad för helvetisk jumpscare kommer jag råka ut för här? Jaha. Var inte värre än så. Inga zombisar, men en katt. Hej! Hej! Och en jävla tid. Väldigt mycket dörrar att låsa upp. Oh wow, nu är vi här. Jag gillar hur det hänger ihop liksom. Att man kommer ut på ett ställe igen. Ganska nice. Ja, nej, de lever inte, menar jag. De är död. Där är min dörr och här. Lite skumt de har utformat kartan på det spelet. Eller liksom grejerna på det spelet. Och en till hemlig kammare. Inga items här inne. Well used bed. Many of them have changed color. Ah! Gå rätt håll! Save, sure. Det här är inte, nej, det är en byrå. Smells faintly unpleasant. Okej. Nu kommer det hoppa något genom fönstret. Nej. Borde inte kunna använda den på alla dörrar. Eller, tekniskt sett. Battery pack. Broken shotgun.
Då vet vi vart vi ska med den. Om du kan hitta tillbaka dit. Because I don't effing remember. Vart, ja, där. Typewriter. No clue. Vi får väl bara springa till citaretten. Det är inte värre än så. Här var skölden. Här ska vi inte vara, tror jag. Jag tror jag var hyfsat fel ställe. Jag såg inte de där förut. Usch. Där har vi mardrömsmaterial. Eller? Soffa. Var det hitåt? Det känns som att det var hitåt. Nej, det här var... Men jag vill testa... Sluta! Sluta hitta nya intressanta saker. Jag vill bara kolla in gamla tråkiga saker. Undrar hur långt det här spelet är egentligen. Det var inte precis ett dyrt spel. Jag tror att det var här uppe. Om jag ska vara ärlig. För vi kom ju ut ur någon dörr tillsammans med han. Var den här dörren? Var det här vi kom ut? Nej, det var inte här vi kom ut. Stopp i lagens namn. Jag tror det var här. Ja, vi försöker ju vårt bästa för att lista ut hur i hela friden man öppnar den här grejen. Nej, vi dör ju bara. Hej. Det var ju här någonstans. Eller är det för sent? Vi kanske redan har... Kanske redan har gjort det där. Men det här var väl... Här var det väl ingenting.
Här inne har jag inte varit, eller vadå? Det var väl savingen, va? Var det inte? Fortfarande någonting kvar i rummet. Ja, det är det där fiskdraget, ja. Fan. Let's remember. Det ser fishing, nej, hundvissla. Det såg ut som ett fiskedrag. Här var det, va? I'm just curious. Var det här inne? Tror det här vi kom ut ifrån. Det är nu jag instant har ihjäl mig. Det här var toalett. Ah, ja, confuse. Confuse. Where the heck was I? You can't go back. Okej, okay, så jag kan alltså inte komma tillbaka till rummet. Men hade jag haft en broken shotgun så hade jag kunnat hänga upp den. Och då hade jag inte fått den där cutscenen, eller vadå? I don't understand. Maybe it was so. So it maybe was. Starting så länge. Så går vi och plockar upp hundvisslan. Du kan vissla på hunden. Okej, kolla nu när jag går in i rätt rum direkt. Utan någon som helst eftertanke. Tada! Crumbled memo. Today is so expensive for me to hide something where no one could find it. Well, I had this idea. I figured if I could somehow have it protected by a dangerous animal like a vicious canine that lives here, no one could ever be able to get near it. As far as I can tell, the mutt is always hanging around the second floor balcony on the west side of the terrace. Second floor balcony, west side of the terrace, and he ought to come running at the sound of a dog whistle. This is where you come in. The thing is, I reckon you're the only person that can get near the damn dog without risking a serious mauling, which means only you can put this collar on him. The object that Sir Spencer wants hidden is can concealed inside. You're the only person I can trust with this, of course. You'll get something out of it as well. Remember that certain item that you always wanted to get a hold of. Well, I exchange for you your services. Well, in this, what you get for you. Okay. Har det varit fett bra att veta innan? Exempel. Dog. Jaha. Okej. Okay. Terrass någonting, någonting, någonstans.
Nu ska vi bara lista ut hur man kom dit. Här var det väl ingenting. Hit jag vill. Jag ser väl ut genom en annan dörr, är det inte så? Eller helt ut och cyklar då. Precis, jag vill ut här. Okej, nu vill vi till någon terrass. Vi tar här ute någonstans. Det är pikt. Depicted. Okay. Could this be the place? Let's equip goddamn shotgun and use. Ah, fuck. Stressigt. Okej, use. Men snälla, kan jag få... Jag vill sätta på mig det. Kan jag inte bara sätta på mig det? Coin? Where do I put coin? vi kan kanske säga, det var här nere va? Så behöver vi inte göra om allt det där egentligen. Kan ju vara nice. Var inte det här man kunde säga? Använd karta, Nils. Okej då. Fel rum bara. Sånt som händer. Den bästa. The most epic gamer. Jag tror jag kommer ta en liten kort paus här.
Då fortsätter jag alldeles snart. Nu har jag ingen så här backzone-grej. Jag är snart tillbaka i alla fall. Om jag är så här.